Det är jag. Jag tänkte att jag skulle lämna tillbaka tvättmedlet, men så var det nästan slut. Så jag tänkte här. Det är pepparkakor. Sen tack för lånet. Vad skönt det var. Tror inte jag fattar att det knullar något. Nästa gång jag ser dig kommer jag fan och slänga skallen på dig, din jävla fitta. Nej, jag måste sova. Jag har en viktig tenta imorgon. Men han kommer bli så himla arg på mig. Ja, men det bryr inte jag mig om. I så fall blir jag anmäld ett mord.